Vi ska ha en programpunkt som ska handla om några av de skärpta lagarna och inom skärpta lagar och krav inom området tillgänglighet. Och ni ska få liksom en snabb uppdatering som vi hoppas ska vara värdefull i ett format som är väldigt handfast och nyttoinriktat. Och den första som jag skulle vilja bjuda upp, för vi kör liksom lite i tur och ordning och sen ska vi ha en diskussion, det är Hans von Axelsson från Myndigheten för delaktighet. Välkommen Hans. Hans kommer upp på scenen. En lång man, mörkt, stort hår. Du måste ju inte stå vid bordet, men du får stå vid bordet om du tycker om liksom att ha talarstol så här. Ja. Vi ger dig 3 minuter, vilket är ganska kort tid. Men du vet att jag är sträng och tittar på min klocka. Får se hur långt jag hinner. Det jag ska prata om är en förordning från 2001. Så medan jag pratar kan du tänka på hur digitaliseringen låg till då. Förordning 2001:526 om de statliga myndigheternas ansvar för genomförandet av funktionshinderspolitiken. Vad ska myndigheterna göra? Jo, de ska utforma och bedriva sin verksamhet med utgångspunkt från de funktionshinderspolitiska målen. Och vad är de då? Jo, myndigheterna ska verka för att personer med funktionsnedsättning ges full delaktighet i samhällslivet och jämlikhet i levnadsvillkor. Och då ska man särskilt verka för att göra sina lokaler, sin verksamhet och sin information tillgänglig för personer med funktionsnedsättning. Nu tänker jag leda in lite här på de som kommer sen. För det här med verksamhet, det handlar egentligen om hur man planerar sina processer, hur man jobbar med saker. Till exempel hur man jobbar med upphandling. Information vet ni ju, det handlar ju om digitala saker som internet och så. Och det kommer någon annan också prata om senare. Dessutom är det så att den här, i arbetet med de här sakerna så ska man göra det med utgångspunkt ifrån konventionen om rättigheter för personer med funktionsnedsättning. Det står i den här lilla förordningen. Och det hakar då på det Peter pratade om. Han pratade om rättigheter. Alla ska kunna ta del av den här fantastiska teknikutbyggnaden. Och inte nog med detta. Konventioner och rättigheter har med diskriminering att göra. Det kommer vi få höra senare. Och den här förordningen, det är en sån förordning man ska titta på när man ska göra såna här skälighetsbedömningar. Det kommer vi få höra lite mer om sen också. I allt det här, när man gör det här, då ska myndigheterna genomföra inventeringar och ta fram handlingsplaner. Man måste börja någonstans. Man måste systematiskt strukturera det här arbetet. Och när det finns anledning till det här så ska man samråda med Myndigheten för delaktighet. Och vi har då som hjälp för det här tagit fram riktlinjer för tillgänglighet som vi kallar rivhindren. De är bra till dig. Ska jag stå där? Ställ oss här vid det här lilla bordet. Klarar jag 3 minuter? Ja, du klarade det jättebra. Tack Hans. Och vi ska ta frågor och uppföljning sen. Då välkomnar jag Per Lannerö från PTS. Och du ska prata om några av tillgänglighetsförändringarna i lagen om offentlig upphandling. Och även det som vi kallar för nya webbdirektivet som är en del av ett EU-direktiv. Precis. Så då ger jag dig 6 minuter eftersom du ska prata om 2 stycken stora förändringar. Tackar, tackar. Ja, egentligen skulle vi helst haft upphandlingsmyndigheten här, men de hade inte möjlighet. Så jag ska försöka att dra förändringarna av upphandlingslagarna. Det är en av de största lagförändringar som har skett i Sverige, har jag fått höra. Det som skedde vid årsskiftet nu, bland annat lagen om offentlig upphandling, fick inskrivet ett krav på att när det görs upphandlingar av system som ska användas av människor, och det är ganska många av våra system som används av människor, men inte alla. När det används av människor, då måste man ställa krav på tillgänglighet. Det är nytt. Tidigare var det väl en rekommendation, va? Ja, tidigare så stod det faktiskt att man bör göra det. Ja, bör och ska. Det är stor skillnad i juridikens värld, har jag förstått.
Och så står en liten extra knorr i LOU att om EU kommer med en reglering som specificerar mer detaljerat vilka krav som ska ställas, då måste ni ställa de kraven i upphandling av system. Och då kommer vi in på den andra lagstiftningen som jag skulle presentera, nämligen webbdirektivet. För det är ett sånt EU-lagpaket som LOU syftar på när de säger att om det kommer EU-krav, då ska vi ställa krav enligt dem. Och vad är då webbdirektivet? Jo, det är än så länge ett EU-direktiv. Det finns inte någon svensk lag. Finansdepartementet håller på att jobba fram en svensk lag. Kommer att vara svensk lag den 23 september nästa år. Sen ska den börja gälla i olika delar. Den 23 september 2019, 23 september 2020 och den sista delen är väl 2021. Jag tror att det är 2021 som appar måste vara tillgängliggjorda. Medan webbplatser ska vara tillgängliggjorda 2019 och medieinnehåll, alltså tidsberoende media som video och ljudinspelning och så vidare ska vara tillgängliggjort 2020. Tips, kolla på webbriktlinjer.se/webbdirektivet om ni vill läsa på mer detaljerna om den lagen. Men väldigt kortfattat då, så hänvisar den här lagstiftningen till en europeisk standard som i sin tur hänvisar till en internationell standard som heter WCAG. Den känner nog ganska många här i rummet till. Web Content Accessibility Guidelines. Och den utgör basen då för kraven som ska gälla för digitala system. Och det är inte bara webbar utan även appar och dokument. Till exempel PDF-filer och liknande. Och det här är alltså reglering som går in ganska mycket i detalj. Det gäller kontraster. Hur stor skillnad ska det vara mellan text och bakgrunden till text? Det går att mäta då och få ett värde på det. Ganska konkret jämfört med många andra regleringar på området som mer beskriver effekten för medborgaren. Utan här är beskrivningar av egenskaper hos de här systemen. Och den kommer alltså komma snart. Och det jag vill skicka med då till alla här är att upphandling tar tid. Utveckling, utbildning tar tid. Lansering och driftsättning tar tid. Så det är dags att börja nu. Och förbereda sig och läsa på. Och se till att systemen ni bygger och upphandlar klarar de kraven. För det behöver era användare. Vi återkommer fram till det. Vi återkommer till det ganska detaljerat. Ju, så att vi återkommer till den frågan. Tack Per. Ja. De tittar på både Per och Hans. Då vill jag välkomna upp också från diskrimineringsombudsmannen Olle Brynja. Välkommen. Olle kommer tack så mycket. Scenen. Långman. Häst. Scenen är din. Tack så mycket. Jag lite på sidan. Tre minuter. Mm. Ja. Där håller jag också koll åt dig. Grått skänket. Grå skjorta. Ja, jag heter Olle Andersson Brynja, som sagt. Jag jobbar på diskrimineringsombudsmannen. Och ska berätta lite grann om den tillsyn diskrimineringsombudsmannen har över diskrimineringslagen. Och i januari 2015 så utökades den till att förbjuda även bristande tillgänglighet som diskriminering. Vad innebär då bristande tillgänglighet? Och då kommer jag hänvisa till lagstiftningen, eller som lagstiftaren formulerar det. Och det är när en person med funktionsnedsättning missgynnas genom att en verksamhet inte vidtar skäliga åtgärder. De här skäliga åtgärderna återkommer jag till alldeles strax. För tillgänglighet så att en person kommer i jämförbar situation med personer utan denna funktionsnedsättning. Det är grunden. Så att säga. Och det här gäller då på ett mängd olika samhällsområden som DO har tillsyn över. Det gäller inte på bostadsmarknaden, men det gäller på utbildningsområdet, i arbetslivet. Det gäller i handel med varor och tjänster. Och så gäller det också när det allmänna eller när personer som omfattas av lagen om offentlig anställning vägleder eller rådgiver allmänheten. Men det som är intressant då kanske är vad de här skäliga åtgärderna är och vad det faktiskt innebär. Och där kan man tänka sig att det finns ett golv och det golvet är de krav på tillgänglighet som finns i annan lag eller författning. Även EU-förordningar. Så det som Per och Hans har varit inne på
förordningen för myndigheters arbete med genomförande av funktionshinderpolitiken till exempel omfattas, alltså blir alltså så här, man kan gå tillbaka på och titta som ett golv så att säga, det måste kunna uppfyllas. Utöver det så finns det också, kan man även kräva enklare åtgärder så att säga, men då ska de vara skäliga så tillvida att de ekonomiska och praktiska förutsättningarna hos verksamhetsutövaren tas hänsyn till och att man också måste ta hänsyn till hur varaktig och omfattande relationen mellan verksamhetsutövaren och den enskilde är, så att säga. Så att gå i skola är en väldigt omfattande och nära relation som dessutom är belagd med plikt till exempel. Det är oerhört tydligt. Men att bara vilja komma in i en butik vid ett givet tillfälle är inte lika omfattande. Sen så står det också i lagstiftningen att man ska ta hänsyn till andra omständigheter av betydelse. Och slutligen ska vi också slänga in att sen 1 januari i år så har vi också en ny lagstiftning avseende aktiva åtgärder. Och aktiva åtgärder gäller alltså för arbetsgivare att arbeta förebyggande mot diskriminering på alla diskrimineringsgrunder. Och det där var lite olika beroende på vilken diskrimineringsgrund man pratade om tidigare. Välkomna till. Nu tar vi gemensam diskussion här. Hon vinkar alla till att komma till. Per, du var ju inne på till exempel webbdirektivet. Det är ganska fram. Så konkret. Det är ju... Det handlar ju om tillgänglighet som är ganska spesad så här. Vad finns det för andra praktiska konsekvenser av de här förändringarna som vi publiken måste ta hänsyn till? Alltså, jag tänker så här att den här förordningen har funnits länge. Myndigheten för delaktighet och dess företrädare har tagit fram de här riktlinjerna. Det som händer nu när lagarna skärps är att det blir tydligare att man måste göra de här sakerna. Per var ju inne på det att nu det här kommer, så nu kan man inte riktigt vänta längre. De som har satt igång, de kommer ha lite försteg här. Och det jag vill skicka med, det är att jag nämnde ju att man skulle göra inventeringar, man skulle ta fram handlingsplaner och sådär. Knyt ihop det här med de ordinarie verksamhetsprocesserna. Se till att få in de här frågorna. Och då var du inne på att det har kommit en ny bestämmelse om aktiva åtgärder just när det gäller arbetsliv. Det är också en sån här sak som man behöver få in i sina ordinarie processer. Det är inte så svårt egentligen om man tänker efter. Människor är olika. Alla människor ska kunna ta del av både arbetsmiljön och det gränssnittet som finns utåt. Så tänker jag. Vad säger du, Olle, om de praktiska konsekvenserna av de förändringar som du beskrev? Om vi ska liksom gå hem och göra någonting direkt, vad skulle det vara? Ja, det kan man säga. Även så här, lyssna på funktionshinderrörelsen eller på civila samhället och de aktörer som finns där ute. De har oerhört stor kunskap i det här. Lyssna på användarnas behov, ja, ännu och lära er mer om användarnas, exakt, behov. Mm. Och ibland kan man se ett argument att digital teknik eller ny digital teknik per automatik ses lite grann som naturligtvis gör det här det bättre tillgänglighetsmässigt. Men analysera först och inför ny teknik sen, så att säga. Det är också ett medskick. Ja, för idag är vi lite teknikfrälsta, så det är ju ett bra medskick. Speciellt efter Robins dragning så kanske man tänker att all teknik är positiv, men så måste det inte vara. Per, du hade två grejer du ville skicka med oss. Du sa den ena. Ja, den andra som jag kan ta nu då, det är bra att kolla hur det ser ut idag. Kolla era system direkt när ni kommer hem. Ni kan kolla på webbriktlinjer.se/testa. Där finns det några tips på verktyg och metoder man kan använda för att granska tillgängligheten i sina digitala system. För då vet man ungefär vilket arbete som ligger framöver. Och jag vet att det är någon på PTS som twittrar, kan bara twittra ut den länken i flödet. Hashtaggen PTS innovation igen som jag kollar av och som jag hoppas att ni kollar av. Hade du något mer tips? Ja, alltså jag tycker man ibland ska stanna upp och fundera på vad är det man egentligen gör när man jobbar med de här frågorna. Det vi gör är att vi skapar förutsättningar för alla människor att delta på jämlika villkor. Det här är ibland kallar man det socialt ansvarstagande, vi pratar om mänskliga rättigheter och så vidare. Jag tror att det är stanna upp och se det som en positiv möjlighet.
Och sen inte minst, väldigt många av de här sakerna vi pratar om på webben, när vi gör saker, skapar tillgänglighetsfunktioner där, det är någonting som, vad heter han nu från AbilityNet? Han heter Robin Christofferson. Robin Christofferson. Christopher Robin, fast tvärtom. Precis, Christopher Robin. Robin Christofferson. Jag vill verkligen understryka det han sa. Alltså, inclusive design, universell utformning, design för alla, förhållningssätt. Människor är olika, har det som utgångspunkt. När ni sätter igång och gör era saker så kommer ni förebygga diskrimineringsinvändningarna och ni kommer också köpa rätt saker. Jag skulle vilja att vi la frågestunden nu på ett sånt sätt att vi har ju också en kaffepaus senare. Om ni skulle på något sätt kunna finnas här vid, för vi har lite ont om tid. Om ni finns kvar här för de som vill komma fram och fråga. Så om ni kan hålla er här vid scenen då, så tar vi frågor då. Är det okej med er? Ja. Stort tack. Tack för att ni var här. Tack. Jag tar klappar i handen och tittar ner på sin arm.